Tack så mycket, Carl Gustav, eller KG som vi brukar säga. Jag tyckte dina ord var väldigt väl valda också. Och jag blir alltid lika nervös när det är så många pedagoger framför mig, så jag håller i några papper här och läser lite innantill. Jag skulle vilja säga att som barn hade jag ofta, eller för att inte säga alltid, svårt att förstå det där med två minustecken i rad gör att man ska räkna det som att det var ett plustecken. Som vuxna vet vi att i matematiken är det logiskt. Men i min hjärna kan det än idag uppstå en konflikt mellan denna logik och en enklare logik som säger att minus alltid gör att något blir mindre. Men okej, A minus minus B, det är lika med A plus B. Den högre logiken säger dock att om man drämmer till med två minustecken så blir det större. Jag har trots allt lyckats finna någon slags ro genom att se minustecknen som något som pekar ut riktningen på en tallinje. Så fort det kommer ett minustecken så byter man håll liksom. Men det tar alltid tid att acceptera. Kanske inte bara för mig. Nästa steg är att också begripa varför plus plus, man skulle också kunna säga plus plus plus, inte blir minus. Tallinjen igen, som har en nolla någonstans. Negativa tal till vänster om nollan och positiva till höger. Ordet minus, det har jag tagit reda på, det kommer från latin och betyder mindre. Och ordet subtraktion kommer också från latin och det betyder dra ifrån. Och byta blad här också. Jag tror jag slutar mina funderingar här i trygg förvissning om att ni kan förklara detta. Men ändå en sista fråga med bakgrund vad jag har försökt prata om innan. Om både man och hustru har minus i kassan, blir det då plus? Och det är alltså detta som den här massan handlar om. Ni ska kunna göra begripligt för våra barn i för- och grundskola. Barn i olika utvecklingsstadier och med olika förmåga att förstå. Och det är en viktig och grannlaga uppgift som ni har. När logiken kan tyckas då om en skenbart motsägelsefull, när frågan varför upprepas inte en eller två utan kanske 10 gånger ifrån ett par vetgiriga ögon. Eller eleven som med lite mer sorgsna och fundersamma ögon säger, fröken eller magister, jag fattar inte. Det är då ni ska lyckas förmedla någonting som gör att just det här barnet, just den eleven behåller sin lust att lära och att ta reda på och förstå. Bara det att kommunicera matematiska språk och begrepp är ingen enkel uppgift. Kanske är det så att det är först när man i samtal formulerar sina tankar och får respons på dem som faktiskt kunskap utvecklas. Någonting som gör att matematiken kan upplevas som lurig, det är det matematiska språket. Där använder man ord och uttryck som finns i det som vi kan kalla vardagsspråk. Till exempel volym, bas, längd eller bredd. Det förutsätts ofta att det är begripligt för barnen och eleverna. Utan att kanske man inte alltid klargjort att begreppen har en annan och mer specifik betydelse inom matematiken. Jag tror att den här matematikmassan är viktig. Jag vet att den är viktig. Det finns föreläsningar, workshop och utställningar som sprider idéer och utvecklar nya. Som stärker oss i vår inte alltid enkla uppgift att behålla och förstärka barnens lust att lära. Att ge dem hjälp när de kliver in i naturkunskaperna, så speciellt matematikens fascinerande värld, för det är det. Men kan vi hjälpa dem att behålla och utveckla den här lusten, då öppnar vi dörren med glädje i matematikens underbara värld. Så jag hoppas att ni får en jättebra dag idag här. Och så överlämnar jag här till de som har kunskapen.